Gott nytt år. Hej hej och välkomna till Fig Whip. Idag är det julafton, Whip It. Idag är det julafton. Du är så ett litet barn på julafton helt enkelt. Ja, jag är ett litet barn på julafton. Jag måste sitta på mina glasögon. Okej, så du ser vad du ska få i dina paket. Ja, men igår, jag vet inte fan, slog ut tanden igår så att... Va? Jag ser dåligt idag. Okej! Vi på Fig Whip vill i alla fall önska er en riktigt god jul. Även om ni inte firar jul så får ni ha en riktigt trevlig dag. Åh! Man kan väl fira när jag inte är den 24 i alla fall. Ja, dagen innan löning. Åh, det är den bästa dagen på hela dagen. Eller veckan. Okej. Okay. Kan du vara snäll och titta in i kameran också? Jag tittar på fladdermössen som springer runt här. Vad heter det? Snögubbarna? Okej. Okej. Du ser lätt onykter ut med dina skela ögon. Ja. Har du varit på glöggen? De är jätteskela. Men snögubbarna säger också god jul och gott sällskap. Mm. Check. Och tack Stopp. Till alla er tittare som har varit med och är med på den här fantastiska resan som är Fig Whip. Fantastiska resan! Jag känner mig som han i Köping som härmar hela tiden. Va? Va? Okej. Okej. Jag har tyst bara nu. Okej, jag ska vara tyst. Tack så mycket. Ja, vi ses igen. Alltså, jag sa att hoppas tomten kommer. Ja. Nej, okej, alla det får tomten. Check. Okej. Det är Morin som är tomten. Okej. God jul. Hej då.